Hej och välkomna tillbaka till del 3 av rekonden av den här 945an. Om ni inte sett del 1 där vi tvättar av hela bilen, del 2 där vi polerar den, så rekommenderar jag att ni kollar på dem först. Men idag ska vi ta oss an insidan på den här 945an och även motorutrymmet. Som ni ser är ju bilen väldigt skitig invändigt och jag har svårt att tro att den här någonsin har blivit ordentligt städad. Så det vi kommer göra, och det David håller på med just nu, är att försöka ta ur framsätena och sen ska vi våtdammsuga hela bilen och göra den så fin vi bara kan. Men om man kollar, det är liksom spindelnät, det är barr, det är liksom döda insekter i hela bilen. Så vi ska verkligen försöka göra den här så bra vi kan och även få bort den illaluktande doften som befinner sig i bilen. Vi sätter igång helt enkelt. Vi börjar med att ta ut allt stort skräp och sen dammsuger vi, och efter det så kör vi igång med våtdammsuga. Som ni såg så har vi ju nu dammsugit överallt, så Janne kommer blötlägga hela mattan med våran våtdammsugare och sen går jag efter med våran drillbrush på en skruvdragare för att rugga upp allt smuts. Och sen så suger vi det torrt. Så vi sätter väl igång. Då har vi kommit en bra bit på väg. Vi har ju plockat ur alla stolar, gjort mattan, instrumentbrädan, alla dörrsidor. Janne håller just nu på att borsta rent alla dörrgångar. Och jag tänkte ta mig an sätena då. Och det här är ju förarstolen och den är ju ofräschast av dem alla. Och som ni ser här, ganska dammig. Så vi börjar med att dammsuga den med våran vanliga dammsugare. Nu har jag dammsugit hela sätet, men jag tänker att jag gör halva så ni får se lite före och efter. Så vi sätter helt enkelt bara igång med våtdammsugaren. Nu har jag kört ett par vändor på den här och nu är den ju blöt också, så att den kommer troligtvis se ännu renare ut när det torkar. Jag hoppas att skillnaden här syns, eller att den syns här. Det är i alla fall en jäkla stor skillnad i verkligheten, men jag hoppas ändå det syns. Tricket är ju våtdammsugaren, den är ju superenkel att använda. Man kan också köra det här med en vanlig borste och duk och APC. Men har man en våtdammsugare då underlättar det väldigt mycket. Sådär, nu har ni sett oss kema alla stolar och göra bakluckan. Det var ju det sista vi hade kvar. Janne håller på att köra Refract V3 som interior dress på alla plastdetaljer för att få dem att se lite fräschare ut.
Och jag tänkte sätta tillbaka alla stolar. Sen så är det dags för oss att börja med motorutrymmet faktiskt. Vi kommer ju även släppa en regelrätt interior dressing senare i år. Med Refract V3 hjälper vi till att få tillbaka lite lyster, så ni ser att allt ser mycket fräschare ut. Så plast som blivit lite grått blir liksom svartare och mörkare och fräschare igen. Så att ni ser ju, allting ser mycket fräschare ut än innan. Så vi kör bara något dusch i duken och så applicerar man ut så här över panelen. Nu är det dags att rengöra de här plastmattorna och enklaste sättet är nästan att köra med Extract. Man kan ju även köra med APC, men eftersom att den här smutsen har suttit här så pass länge och inte blivit rengjorda så går vi på med lite kralligare medel direkt. Kolla där då. Kolla, vad fan, jag som precis gjort klart min fotbollsplan. Jag tror att det blir mindre uppenbart att det är ramsnett om det är rutmönster och inte linjer. Eller hur? Och det jag just nu är att jag håller på att putsa insidan av bakrutorna. Som ni såg satt det sån här gul raggarfilm här innan, men nu har vi tagit bort dem och ersätter det med helt rena genomskinliga rutor. Och i vanliga fall brukar vi ofta säga att man ska duscha i duken, men nu eftersom att de här är så grisiga så vill vi ha produkt rätt på rutan, så vi duschar på där. Och det är egentligen bara för att man ska ha kontroll på vart man duschar. Så kör du exempelvis framrutan av bilen, då kommer det troligtvis hamna på instrumentpanelen och grejer om man gasar på. Så det är därför vi i vanliga fall kör rätt i duken. Jaha, jag måste faktiskt erkänna att det har varit lite bättre nu när jag inte gjorde. Nu har det blivit dags för oss att ta tag i motorutrymmet och det är egentligen det sista vi har att göra rent på den här bilen. Så ni såg ju all inredning, stolar, allting är tillbaka i bilen och den blev ju verkligen toppklass. Så nu är det bara motorutrymmet som drar ner helhetsintrycket egentligen. Vi har täckt över lite känsligare elmoduler med lite plastpåsar, så vi har täckt över generatorn, fördelningsdosan och lite säkringsdoser också. Så de kommer vi inte attackera med vattnet, utan de kör vi sen lite med pensel och APC. Men det är ju egentligen bara att sätta igång. Så vi kommer börja med kallavfettning, för mycket är ju oljor och sånt som kanske har läckt ut eller man har missat när man ska fylla på. Och då löser ju Dissolve, alltså vår kallavfettning, via smutset. Sen så lägger vi på Extract för att få bort allt organiskt smuts. Nu har vi spolat av Dissolven och Extracten och har fått bort allt lössittande, eller ja, också hårt sittande smuts. Men det är lite kvar, så vi kommer köra med Elevate och sen kommer vi gå med penslar så att vi verkligen får bort det sista. Så jag har fyllt upp foamen med lite vatten och sen så dunkar vi Elevate. En sak att tänka på när ni gör motortvättar, det är att vi var ju uppe här med avfettning och sen spolar vi av, och även var vi ju här med avfettning. Och då stänker det ju, som ni ser har ju bilen blivit blöt. Så här vill ni vara noggranna och kolla så att det inte håller på att torka in någon avfettning, för då kan det lämna lite trista märken. Men i alla fall, som jag sa, vi går på med Elevate här nu, och vi kommer även gå på med Elevate på resten av bilen, för den har stått ute lite nu, och sen så, som sagt, har det ju stängt massa skit från motorutrymmet. Så vi kör lite Elevate och sen så börjar vi pensla.
Nu som lite avslutning så kommer vi gå på alla plastdetaljer i motorutrymmet med lite refine så de ser som nya ut. Så det är bara att ta en liten applikator, lite refine i den och sen så är det bara att gå på allt plast egentligen. Då är vi färdiga med Volvon och som ni sett i B-rollsen så vart det ju faktiskt riktigt twist till slut, även fast man kanske inte kunde tro det från första början. Ja, verkligen. Det har varit svinkul att ta sig an det här projektet, att verkligen transformera den från en bil som bara lämnats för att dö under ett träd till att vi schystat upp hela bilen och satt tillbaka den på våra vägar. Superkul att ni har kollat på den här delen och alla de andra delarna som vi lagt upp på den här bilen och ja, Tack för oss helt enkelt. Ja, vi syns nästa gång. Hej då!